en tredjedel subtraherat med en sjättedel. Här så ser jag att nämnarna är olika stora. Så det jag måste börja med att göra det är att förlänga det första bråktalet så att jag får samma nämnare som i det andra. Och för att få en sexa här så måste jag förlänga med två här nere i nämnaren. och Då måste jag också förläng förlänga täljaren lika mycket. Så här då så får jag två multiplicerat med ett som är två. Två gånger tre det är sex minus ett genom 6. Och det här då blir 2 minus 1. Och sen har vi sjätte delar. Och 2 minus 1, det är en sjätte del. Så svaret är en sjätte del.